Mina damer och herrar, det har blivit traditionsenligt dags att snacka Black Friday-klipp! Ja, det är dags för Black Friday igen. Och grejen är den att i år har jag gjort som tidigare år. Jag har gått ut till ett antal återförsäljare. Kitchen time, Kitchen lab, Bagan och Kocken, Servera, Kökets favoriter. Har jag glömt någon? Uh, ja, jag tror att det är de jag har med. Ja, Clean Cut också. Så jag har frågat så här. Vad har ni för grejer som ni kommer att sänka till Black Friday? Så jag har fått in listor och så har jag gått igenom de här. Och alltså, mm, Med all rätt är det ju mycket snack om det här med att liksom, man boostar ordinarie priser innan Black Friday för att kunna säga. Oj, kolla nu lämnar vi så här mycket rabatt. Men rabatten är egentligen kanske inte fullt så stor. Det som är viktigt här är att jämföra själv. Jag har försökt att hålla koll på priserna in i sista minuten innan inspelning. Jag spelar in det här på onsdagen för att jag ska ner till DreamHack sen och jag, jag liksom, ja, det var så tight in att jag kunde filma det här. Men ett tips är att gå in på Prisjakt och hålla lite koll där och se vad det dyker upp för priser under fredagen. Självklart. En annan sak är också så här att även fast man kan lockas här att köpa en massa saker som man kanske egentligen inte behöver så ska man istället utgå ifrån så här, vad är det för någonting jag behöver? Behöver jag en ny kniv? Behöver jag en ny bra present till någon? Behöver jag en riskokare till exempel? Behöver vi mera vinglas? Ja, då är ju det här rätt läge. Men spring inte iväg och bara handla för handlandets skull. Därför att, öff, ja, även om det kan kännas kul när man gör det så liksom, försök att tänka efter. Jag personligen handlar inte alls till närmaste vis lika mycket nu som jag gjorde förra året. och Mycket beror på att nu har jag ju egentligen all utrustning jag behöver. Ibland kommer det uppdateringar, nya versioner eller någonting som jag liksom tycker ja, det här är värt att investera i. Alla de här grejerna nu som jag visar upp i den här videon, de finns ju länkade till i beskrivningen här under. Det är också så kallade affiliate-länkar, vilket innebär att för de som är stjärnmärkta så har jag provision när ni genomför köp via de länkarna. Det är ett sätt för mig att kunna finansiera den här verksamheten jag håller på med och är väldigt, väldigt uppskattat förstås. Det finns inget av de här produkterna som är med här som jag har liksom blivit åtsagd av någon att det här ska vara med. Utan det här har jag kunnat välja ut helt själv. Det finns en del produkter som jag har fått tips om som jag har varit så ja ah, det här verkar bra och så har jag kollat lite närmare och så bara... Mm, kanske inte fullt så bra. Men nu är jag jäklar i min låda, i år ska vi vara supertransparenta på det här. Var börjar vi någonstans på den här gedigna listan? Jo men alltså, eh, får jag prata lite egen sak va? Det här är Matgeeks flytta hemifrån-kit. Det här innehåller en av mina absoluta favoritknivar, en superbra kastrull, en grym stekpanna, Scanpan CTX-pannan förstås, och fyra Coca-Cola-glas. Något förenklat skulle man kunna säga att det här är precis det man behöver när man flyttar hemifrån. Har du typ något barn som är på väg att flytta hemifrån så kan det här vara en bra julklapp. Det ordinarie priset på den här är 3 795 kronor. Det är vad den har kostat de senaste månaderna. Det som vi introducerade den här på och som den kostade i början är 2 495. Och det är vad den kostar nu under Black Friday också. Och det kommer det väl gälla hela helgen, förmodligen hela nästa vecka. Det har ju redan gått ett gäng sådana här. Nu är det dags att tömma lagret. Så att nu får vi lyckades lyckas form och få ner dem igen till introduktionspriset. Vilket jag tycker det är schysst. När det kommer till knivar så ska vi år göra någonting nytt. Det här är Tamahagane. De här är, det här är ett set med dels den här som heter SN 1106. Och så den här lite mindre SN 1108. De här tycker jag är trevliga. Det är ett snyggt trähandtag på de här. De ligger bra i handen, de är inte så himla tunga. Vilket de uppskattas av många. Och Det här är liksom det är en bra kniv helt enkelt. Du har dels den stora, funkar bra som kockkniv. Och så är det en mindre som är en bra liksom, grönsakskniv, skalkniv, hela det paketet. De här är ja, jäkligt mysiga helt enkelt. Och De här kommer jag att jobba med nu under helgen. Det faktum är att den här, som jag håller i, är den som vi slipade nu och var på CleanCut. Så vet det, det hade varit logiskt att köpa loss den sen. För att det är svårt att sälja en... en, en. Oh, även om den är nyslipad så kanske man inte vill ha en kniv som någon annan har slipat innan. Jag vet det kanske man vill ha förresten, vad vet jag? Ordinarie pris för de här två, eller rekommenderat utpris i butiken, är 2899. Nu säljer CleanCut båda två för 1 899. Support your local knife dealer. Och eh, eh, köp ett par bra knivar till, till Black Friday helt enkelt. Ska vi snacka Anova lite? Ja, det tycker jag vi ska göra. Det här är Anova 2.0, alltså en sån här sous vide-cirkulator. Jag har ju Anova 1.0. Den går ju varm. Ser ni skillnaden på de här två? Alltså vilken storleksskillnad. Men den här är starkare. Den här är på 900 watt och är svinbra. Jag älskar mina Anova. Den här är på 1000 watt. Således borde den vara starkare. Ordinarie rekommenderat utpris är 2199 Jag ger mig tusan på att man hittar den billigare än så idag. Men Kitchen Time tar 1699 för den här. Det får ju anses vara bra. Eh, Anova är en sån som... Ja, men alltså, vem behöver ens fundera på kvaliteten? Den här satt i vadå, sex veckor ute i mitt växthus och gjorde den här svarta vitlöken. Som sen inte varit bra, men det var ju inte den här fel, det var ju mitt eget fel. Det här är Anova Nano, så en ännu mindre variant. Kolla! Den här är på 750 watt och i ärlighetens namn, den här har jag inte provat. Jag har hört att det här är en smidig instegsmodell. Jag utgår från att den har samma gedigna kvalitet som liksom den vanliga Anovan. Men, men jag har inte testat den. Den här har de inte sänkt någonting. Den här kostar 1099 Men jag menar, är det någon gång man ska slå till på sous vide-utrustning så är det ju inför julen. När man vill göra så mycket gott så so videat. Som till exempel julskinkan eller ribsen. The list goes on helt enkelt. Men sen har de också släppt det här jäkla monstret. Det här är Anova Pro. Den är på 1200 watt. Den här har en kapacitet av 16 liter vatten i minuten som passerar förbi elementet. och Det betyder att du kan ha ett kärl på 100 liter vatten under lock som den klarar hålla värmen på. Det är ju skithäftigt. Det är nästan som att det är en liksom restaurangmodell på den här. Det faktum är att den är dubbelt så effektiv som småsyskonen. Och så kommer den här SASSI-lådan. Nu måste jag läsa på lite här. Därför att ordinarie, alltså rekommenderat utpris är 4299 du kan idag hitta den för 3999 Men idag då på Black Friday så kan du köpa den för 3299 kronor. har man alltså sänkt priset med 700 kronor. Och det är också på Kitchen Time. Så Anova-länkarna i beskrivningen här under förstås. Ett annat knivkit, eller ja, det är ju en kniv. Det är den här GN007, som är Globals Santoku-kniv. Och en sån här våtslip som jag snackat en del om tidigare. Om man inte vill hålla på och pyssla med stenar så är den här rackarns bra. Jag har en sån här hemma, jag har en på landet, jag har en uppe i stugan i Sälen. Det är två hjul, en grov, en fin. Du häller i lite vatten, du lägger i kniven, du applicerar lite tryck, du drar fram och tillbaka, ta Bra slipad kniv. Blir det lika bra som när du är duktig med stenar? Nej, det blir det inte i allhetens namn. Men det blir bra. Och innan jag började med stenarna, då tyckte jag att det här var den bästa uppfinningen sen skivat bröd. Liksom. Det är ett uttryck. Ja, det finns bättre uppfinningar än skivat bröd. men Ni förstår poängen. Rekommenderat utpris 1798. Men eh, det går säkert att hitta de här billigare än så idag. Det där är det rekommenderade utpriset. Under Black Friday då tar Royal Design 1099 för det här kittet. Just det, vi gör det in på Royal Design också. Det glömde jag säga. Ha. Eh, ta-da! Den här är ju inte ny. Den här är ju slipad och pysslad och så. Det är för att jag har haft den här ganska länge. Jag tycker att den här är bra. Jag gillar den här Global ni serien också. Det är lite mera tyngd i de här än i Tamahagane-kniven. Liksom, ja, det är lite såhär... Knivar alltså. Till slut det blir det en liten så här humörfråga. Vad är jag sugen på idag? Ja, men idag vill jag ha den här jättetunga pjäsen. Och ibland vill jag ha den här fjäderlätta, mysiga. Ibland vill jag ha något lagom. Ni förstår poängen, eller hur? Jag gör också så att jag lägger länkar i beskrivningen här under till samlingssidorna för, vad heter den, de här olika sidornas Black Friday tema-sidor, så att säga. Kan man kika in där och botanisera lite själv också. Men stekpannor då, Johan? Ja, i år ska vi inte köra Scanpan CTX 20 plus 28 cm. De går att hitta till Black Friday-priser, absolut. Jag tipsar om att det är värt att kolla länkarna här under. Men däremot ska vi prata om den här. Det här är Scanpan Fusion 5. 28 centimeter obelagd panna. Ha? Du har den här gedigna botten i den här dansktillverkade stekpannan. Den här är ju spanking new. Den är ju superny. Jag vill liksom... Det är ju mycket roligare att visa upp en ny stekpanna att man har bränt in och haft sig. Va? Den här är svinbra att göra. Alltså... Mm, för det första säger vi så här. I en belagd stekpanna, då ska du ju vara lite försiktig med temperaturen. Du kan ösa på ordentligt. Jag använder mina CTX-pannor till typ allt. Alltså när det kommer till att liksom bryna på kött och allt sånt där. Men den här, den kan du ju dra igång tills den är glödande om du så önskar. Den är, den är så förlåtande, så det liknar ingenting. Men jag använder de här väldigt mycket, typ, när man, ja, dels när man ska steka på saker men också göra små grytor. Ni vet, så här, pastasåser snarare. Inte, grytor är felord fel ord. Men liksom pastasåser, man steker på lite kyckling, lök, håller eh, på, på lite grädde, har lite ost i där och så. Här, och så puttrar. så är den här så pass stor så slänger man i i och så rör man runt och så serverar man. Det är snygg att ställa fram på bordet. Du har väldigt bra värmefördelning tack vare den här tjocka botten. Och Nej, det fastnar inte i de här. Man måste ju arbeta in dem lite. Och man ska, jag diskar oftast inte ur de här med diskmedel, utan jag liksom har en grov svamp och så tar jag vatten och så bara drar jag ur allting och så bränner man ur det. Då blir fettet kvar liksom. Och ju mer man använder det, liksom, desto mindre är risken att det någonsin ska fastna. Prova också att hälla i lite mm, rapsolja. Alltså inte så att det blir ett lager, men det blir en tunn uh, tun hinna på botten. Och så stek ägg. Det är någonting som är så, vet, det blir, de blir så... blir krispiga. Det blir som en fritering som är väldigt bra. Ja, det här är en svinbra stekpanna helt enkelt. Rekommenderat utpris i butik är 1299. och kocken kommer under Black Friday att ta 749 för det här. Det är, det är ett bra pris. Det är absolut ett bra pris. Låt oss bli praktnördiga en gång. Det här, det är koravin. Det här är min koravin. Det är inte den som säljs idag. Men det här är en produkt som man faktiskt bara behöver en utav. Vad det här är, det här är lite roligt. Vi borde göra en video bara om de här. Men tänk så här. Man skulle, alltså de här skapades från början därför att om du hade en svindyr flaska rödvin, så vill du ändå servera ett glas ur den. Du vill ju inte dra ur korken, få in syre och så blir det oxidering. Utan vad den här gör, det är att du kniper fast den här runt flaskan så här. Och sen, här har du en nål som du då skjuter ner i korken. Och Den går ner i flaskan. Inuti här i så är en ädelgas i patron. Och när du då trycker i det, då åker det ner i flaskan. Och vad händer med vätskan då? Den måste ju ta vägen någonstans! Det blir helt fullt här. Ja, och då åker det upp i nålen och så kommer det ut i det här hålet. Så kan du liksom servera ett glas av det där svinfina Chateau Vadot, ja, Petrus någonting. Ehm. Och Grejen är den att den här ädelgasen, den heter ju ädelgas för att den inte kan, den blandas inte med något annat. Så den påverkar inte vinet. Det innebär att du kan ta ett glas nu, lägga in den igen, för när du drar ur nålen, ja, då försluts ju korken igen. va? lägger du in den i din vinkyl eller var du nu förvarar vinet. Lite mera vardagsanvändningen, det är ju att man köper, man liksom, köper helflaskor vin. Och Sen så en lördag, då vill man ta ett glas. Och Sen kanske man inte vill dricka det mer för torsdagen sträcka eller något sånt. Här, va? Mm. Ja, ner med den här, häll ett glas, ställ undan flaskan igen. Vi behöver aldrig liksom känna så här att... Alltså, det låter ju fel att säga, men man vill inte slänga vin. Och det, jag blir så här trött på att man bara åh, vi har bara hel och jag vill bara ha typ ett halvt glas vin till maten. Jag är inte sugen på mer. Och då bara, men jag vill öppnar den inte, för då kommer den att bli förstörd. Glöm det. Det här är, eh, jag minns inte exakt vilken modell det här är, jag köpte den här på Kitchen Lab för något år sedan. Den har kommit till frekvent användning, jag tycker den här är superbra. Och det här är den enda liksom som jag har hört talas om som funkar på det här viset. Jag fick tips av en polare som älskade de här. Jag tipsade Rickard på KitchenLab att ta in dem. Han gjorde det och han har dem numera. Men då är grejen den att nu säljer då, då eh, något som heter Coravin Limited Edition 3. Den är bättre än min den är. Det stör mig, men så är det. Det rekommenderade utpriset på den här är 4 299. Alltså den Coravin Limited Edition 3. Det här är väl typ Edition 1 eller någonting. Eh, men nu tar Kitchen 1 899 kronor för det här. Alltså det är ju en redig prissänkning, även om den kanske kostar 3,5 nu är ute i butik egentligen. Så 1 899. Mm. Det här känns som en sån här produkt, du vet 40-50 årspresent. Julklappen till hon eller han som har allting. Och det är en typisk här grej som man tänker inte på hur bra den är förrän man använder den första gången. Och då tänker man bara hur jag kunnat leva liksom utan den här på riktigt. Coravin. Ja, Coravin. KitchenLab har också en liten mikrobrännare. Det är ju en sån här som man kan bränna av liksom... Eh, om man gör hemgjord sushi och så lägger man upp på laxen så vill man bara elda på den lite. Det är himla trevligt. Så det är några som är liksom helt råa och så några som du har grillat på lite på ytan. Eller om du ska göra en crème brûlée till nyårsafton eller något sånt här. Den här heter Recrow. Jag har inte provat den själv. Eh, Rickard... Jag, för jag har nämligen en liten minibrännare redan så att jag behöver inte fler. Men eh, Rickard säger den är schysst. Ordinarie pris ligger på 350 kronor och nu kostar den 185. KitchenLab har även bra pris på sifon. Så här sifon, inte en sån Easy som man kan värma upp utan en Easy där du kan köra då kalla grejer i. Easy som är liksom sifonmärket nummer ett. Men jag länkar allt det här i beskrivningen här in under. Det här kommer annars att bli en Ben Hur lång video. Kommer du ihåg att vi snackade termometrar för ett tag sedan? Va? Mm. Det här är Thermapen 3, den röda fina. De här är snabba som rackarns, de är superprecisa, de tål väldigt mycket. När man böjer in den ska man göra så här och då stängs den av. Den här tar Bagarn och Kocken 699 spänn för just nu. Så jag rekommenderar att är du sugen på en kökstermometer, gå in där. Men jag ska även se om det är så att det finns några andra bra kökstermometrar som är nedsatta, då länkar jag dem i beskrivningen här under. Svenska Professional Secrets de har tagit fram också en egen termometer. Den är lite rolig därför att om man nu tar tempen på något så här och sen så måste man vända på termometern, ja, då vänder den här sig med. Kolla. Och Varför skulle det vara bra? Ja, då? Jo, för att man alltid ser vad det står på den. Och så en digital. Det är ju smidigt. Jag har inte provat den här själv, men jag vet att Professional Secrets brukar göra bra grejer. i använder deras Missan plast och jag tror jag har lite andra prylar där. De gjorde en stor grej om slängen, kockslängen. Liksom. Det, det, det är ett kul bolag. Eh, men den här den är lite ruggad här också. Lite så här... Um, vad heter det? Den har liksom ett mönster så man får bra grepp i den. Så här. Men, ja, varför inte? Mm. För tusen. Den här kommer ni nog att se mer av längre fram. Sen måste vi ha någon glas också, va? eller hur? Och jag är ju en, ett, ett stort, jag är en stor fanboy utav Riedel. Jag, jag, liksom, de flesta glasen jag har är Riedel och jag, jag tycker de är helt fantastiska. Så tunna i kristallen, men ändå ska man köra dem i diskmaskinen och det funkar ju hur bra som helst. Man ska inte handdiska dem. Jag har ju sönder med glas den vägen för att man brukar knäcka åt, knäckan på något vis. Eller något men kolla, det här är då ett fyrpack med Rieslingglasen är från deras Vinum-serie. Och det här det är Cabernet-glasen, också från Vinum-serien. Det är ett fyrpack. Och det som är liksom lite unikt med Riedel är ju det att man gör druvspecifika glas. Eh, och det här, jag har ju varit nere i Österrike och, och liksom gjort en blindprovning på det här. Och man tycker så här, men hur stor betydelse kan det ha Och det har svinstor betydelse. Alltså det är verkligen så här. Man, jag doftar samma vin i tre olika sorts glas, man doftar på det och man kan ge sig tusen på att det här är inte samma vin. Liksom. Det påverkar så himla mycket. Nu håller de på och markvibbar här utanför igen. Så därav... Uh, Kameran skakar. Jag, jag är ledsen. Jag kan inte påverka, de kommer hålla på med det här hela veckan. Men det som är så häftigt är också att vad de här glasen fick mig att göra var att gå över till liksom en ny typ av champagneglas. Och det är de här Pinot Noir-glasen. Och det är de jag egentligen använder mest. Vad som är kul med de här, det är ju så här. Det här är ju Cabernet Sauvignon-glaset. Funkar till Merlot också. Eh, som man rekommenderar till Bordeaux, Cabernet France, eh, Cabernet Sauvignon och Merlot. Det är klart att det funkar till andra rödviner också. Det är optimalt för de här. Men det är inte så här att åh oh, nej, det är förstört om du dricker en Barolo ur dem. Men, men, men jag menar, om man söker det liksom optimala vinglaset till ett bra pris, då är de här grymma. Och eh, Riesling-glaset funkar till Riesling, Welch Riesling, Grüner veltliner, och eh, Sinnfandel. Men det är klart det funkar till annat också. De här fyrpacken, nu ska vi se. De kostar ordinarie pris 1099. Nu får du ett fyrpack för 659 kronor. Men då var jag så här. Det här glaset, det är min favorit. Det här är ju pinot noir-glasen. Det är de här vi har till champagne. Som, alltså när du har testat att dricka champagne eller mousserande ur de här jämfört med de här jävla flöjterna som vissa envisas med. Då är det som en ny värld. Det här är lika episkt för mig som Coca-Cola-glasen. Man får in näsan i dem, du får alla dofterna. Du, de rymmer ganska mycket så du häller upp hit där de är som bredast. Ja, och då samlas ju all doft här i och sen så bara... Upplevelsen är uh, fantastisk. Så sa så, så, så jag till bagaren och kocken, jag vill köra dem här också då i sådana fall. Eh, true story. Den som ifrågasätter kan få se mejlkonversationen. Jag förstår att det låter för bra för att vara sant. Eller ja, låter för bra för att vara sant igen. Ja, ni fattar poängen. Eh, nu gäller samma sak med de här också. Fyrpack 659 spänn. Och de här är också svinbra! Det här, det är ju Sage eller Sage eller ja. Det är väl det märke som Heston Blumenthal har varit involverad i. De köpte ju upp den gamla The Smoking Gun. Och det här är deras nu liksom uppdaterade Smoking Gun. Och det här är liksom som en pipa. Du häller i spån här i. Du vet, du startar fläkten så här. Du tänder eld på spånet och då blåser det ut rök här. Och Det kan du sedan då leda ner i en bunke. Där du till exempel har tryckt upp smör längs med kanterna och så lägger du bara plastfolie över. får du rökt smör. Du kan ta lite, till exempel lite fisk, lägga det i en bunke, trycka ner rök i, låta det ligga där i fem minuter. Så får du liksom lätt rökt fisk. Eller det blir inte lätt rökt men du får rökig smak. Och det är också så här som att... Ah, det blir så, den är, den här kan tillföra så mycket, bara om man kommer ihåg det. Alltså, servera vaniljglass, applicera lite rök precis innan man, innan man liksom ställer fram den. Och man tror att det låter, det låter helt skevt, men det är så gott. Eller ha bara um, lite, ner, lite rök i något drinkglas, låt var det vara där i typ 20 sekunder. Häll i en drink och så plötsligt blir det en rökig gin och tonic. Eller en rökig uh, whiskey sour. Ja, det kan ju vara rök ändå om rök whiskey. whisky. De här är skitkul. Men du, om du köper den då ska du se till att ha den lättillgänglig. För vad många gör är att de köper den, de använder den ett par gånger och bara åh oh, kolla vad roligt det är och sen så ställer de in den i ett skåp. Och så kommer man aldrig ihåg den och så tar man fram den två år senare och tänker såhär. Varför köpte jag den här för? Ha den lättillgänglig. Våga laborera med den liksom. Gör vardagsmiddagen lite roligare. Den här finns det då två varianter utav. Dels så finns det version 1. Den kostar rekommenderat ordinarie pris 1099. Bagaren och kocken har sänkt den till 799. Sen finns det en modell till utav den här. Den heter Sage eh, Smoking Gun Pro. Jag har inte provat den själv men ni har ju varit pro. Den säljer kökets eh, favoriter för eh, ordinarie pris 19,95. Nu kostar den 985. Det är då med en kod som heter Black, logiskt. Eh, jag skriver in koden vid länken här nedanför. Så går vi via länken, skriver in den koden. Då får den för 985 kronor. Det är ju svinbra, utgår jag ifrån. Det skiljer 200 spänn mellan de här och du får en som heter Pro. Sen är grejen att jag gillar ju Sage generellt. Jag har ju eh, deras eh, kaffekvarn som vi använder liksom dagligen. Den är svinbra. Och eh, Servera, de har ju sänkt hela sitt sortiment med 20%. Men de har jättemycket grejer ifrån Sage som är sänkta. Eh, exakt, ja, det är runt 30% på det mesta. Sen får man jämföra lite med vad de egentligen kostar ute. Jag kollade på ett par espressomaskiner och det var en riktigt ja, riktig tung sänkning. De har inte just den kaffekvarnen som det ser ut här eh, på Black Friday. De har en sån espresso kaffekvarn eh, Så det var ju lite synd kan man tycka. Men, men det finns en del annat. Det finns några espressomaskiner. Det finns en sån här smoking gun med kupol, eh, med en klosch till. Det är ju spännande. Okej. Okay. Eh, och sen så har de lite annat kul också. Jag lägger en länk till Servera i beskrivningen här under. Vi har ju pratat en massa riskokare förut. Sojirushi och en del andra märken. och så. De ligger på mellan typ av då 1500 och 2000-3000 spänn. Sojirushin är ju värst i den klassen. Va? Det här är Hamilton Beach riskokaren. Um, rice cooker and steamer. Och grejen är att den här har jag inte provat själv. Det här kommer från ju Kitchen Time. Och riskokare är svinbra, man kanske inte vill lägga hur mycket som helst på det. Hamilton Beach är ju liksom ett, ett erkänt så här bra märke, amerikanskt märke, det säger ju egentligen ingenting så. Ja, kitchen time, kör den här nu. De har, den, den kostar i vanliga fall 649 spänn. Nu tar de 589 kronor för den. Det är ju inte en enorm skillnad. Absolut inte va. Men grejen är den att om du letar efter en schysst riskokare och du liksom inte vill lägga för mycket. Då skulle jag ändå våga köra på den här. Definitivt. Här är ett typiskt så här exempel på, har du gått och funderat på riskokare? Ja men nu kan det vara läget att slå till då. De här det är ju Kitchen Times egna, Nordvik. Eh, de har de också sänkt. Just det här kostar i vanliga fall 1395. Nu kostar det 999. Ja, det är ju schysst. Ja. Det här är också så himla ironiskt. Jag tog av mig klockan för att jag trodde jag skulle hålla på med mat. Det här är ju Watches klocka. De här har ni sett så att jag har använt i över ett års tid. Jag tror att Therese Lindgren har börjat köra med de här nu också. Det får man se det som ett erkännande på att jag har någon form av modesmak? Troligtvis inte. Då är grejen så här att de här kan du nu köpa... De har 30% rabatt på valfri box just nu. Men om du använder koden joan 35 Jag är inte 35 år. Ah, just det! Då får du 35% rabatt istället. Så de lägger på 5% extra om du använder koden Johan35. Det här, jag vet inte om just den här säljs längre. Det, kanske, ja, det skulle nog vara läge för mig att uppdatera med lite nya klockor också. Men den här är ju min favorit. Liksom, brunt band, orange urtavla. kanske skulle ta och köpa några till här nu och ha. Eh, jag tycker ju att de här är ju trevliga vardagsklockor. Jag gillar klockor för att det är en bra accessoar. Liksom. Och sen att man kan plocka om, så jag kan byta. så här. Jag kan ha olika färger på alla delarna och de kan se olika ut. och så här. Det är jätteenkelt. Ja, men så vill du vara lika modemedveten som jag och Kan man ens säga så? Ja, då kollar ni in Boomwatches. 35% rabatt med koden JOHAN35 om du köper en box då, med flera enheter. Jag lägger en länk i beskrivningen här under. Sen, så det här tycker jag var lite roligt. Jag, är ju lite så här, jag gillar ju bunkar. Jag har ju kört med Margret-skålarna ganska länge. och så. Här. Men plåtbunkar är ju schyssta för de är, jag tycker att de är liksom lite lättare att få rent. Det här är ett kit med tre bunkar. Det här är Kitchen Times också egna eh, Nordvik. Men vad de har gjort. Här är lite kredva. De har satt som lite silikon i botten på de här. Det betyder att de står ju stadigt. Alltså de liksom fastnar lite på bänkskivan. Eller vad man nu står och vispar. Eh, och sen så har de en liten hällpip. Det tycker jag är trevligt. Och förstås så står det eh, mått här inuti. Så en liter, en halv liter. Ja, varje halv liter är utmärkt. Det här är ett... Bra kit! Det här fick jag nyligen hem, men jag kan säga att det åker rätt in i hyllan där jag har mina bunkar. De tar i vanliga fall 499 kronor för det här tre sättet nu under Black Friday då kostar de 439 Så det är en sänkning med 60 kronor. Ja, och det här är ett bra exempel, för nu är grejen att om du gått och funderat på att du behöver en nya bunkar, det vore fräscht att byta ut dem. Här är läget! Och sen har vi den här. Det här är Globals kökssax. Och nu kan man ju fråga sig, varför ska man lägga massa pengar på en så här snygg sax? De kör verkligen den här markvibben precis här utanför. Gud, det låter som dämpad KSP 58 eld. Så här kommer det vara ett tag. De håller på och bygger här runt hörnet. Jag får väl säga att det är en del av skärmen. Jag borde kanske sätta upp en kamera och göra någon typ av timelapse, När man får se hur det växer fram. Det hade varit ganska roligt. De ska bygga ett ganska stort hus. ja, Det är mycket man vill göra. Den här använder jag till det mesta. Om ni kollade min video här i... Vad blir det när ni ser det här? I förrgår, när jag gör ribs och vidd. Ja, hur, hur får jag isär dem då? Jo. Klipper isär va, när det är lite senor och lite mindre ben och sånt här. Den här är ju rena maskiner, Man får sån jäkla bra kraft i den. Om man ska dela kyckling, så bara klippa upp röstbenet, inga problem. Ja, har jag använt den här för att ansa chiliplantorna på kontoret? Ja, det kan ha hänt, ja. Det rekommenderade utpriset är 999 kronor. Jag tror att du kan köpa den här kanske för 699 kronor någonstans idag. Men på Black Friday, då kostar den här 599 kronor. Och den här är... Den här håller ju för alltid. liksom. Jag tycker att de här är skitbra. Och jag har haft min beskärda del av dåliga saxar och jag har inte haft så många bra saxar som verkligen håller. Alltså grejen är så här, En bra sax. Gud vad det underlättar. Man kan inte förstå och tillräckligt mycket förrän det är att man har hållit den i sin hand och börjat använda den. Köp den här. Du kommer med den resten av livet. Det här är typ ett av mina starkaste rekommendationer idag. Här är en helt annan grej nu va. Det är ju närmast ju första december och i år. Alltså, vet ni vet jag träffade ju Chili Klaus på Formexmässan och då berättade han att han har tagit fram en sån här julkalender. Det här är ju massa chiligodis. Underbart va? Från ganska milt till dödskallemärkt. Och det här tänker jag testa varje dag. Och så tänker jag lägga ut en liten video på Instagram-story. Där jag provar de här. Får se hur det här blir. Det, det kan, ju, kan ju gå käpprätt åt pipan om, om de är för starka. Alltså jag har hört både bu och bä om det här. Hur starka de är. Vill du testa dem här själva? Vet jag att de säljer dem på Um, nu ska vi se, var säljer de någonstans? På Coolstuff säljer de här. Så jag lägger en länk till beskrivningen här under också. Och om du rappar på nu, du kanske du får hem dem innan helgen. Om inte annars får du hem dem på måndag. kan du haka på. För jag vill ju höra om ni också testar de här. Så då får ni skicka in och liksom tagga mig i era Instagram-stories-bilder, så kan vi ha någon form av utbyte om hur, hur jäkla dåligt vi mår när de här skenar iväg i styrka. Eh, det här är inte på något vis sponsrat utav Claus. jag tycker bara att han är en skön prick. Han, han är otroligt underhållande och det här är en liten annorlunda take på det hela helt enkelt. Ja, det kan vara lite kul. Istället för bara att bara äta massa vanlig choklad, vilket är ju för sig är väldigt gott det också. Varför kunde jag köpt en helt vanlig, vanlig chokladjulkalender? Ja, det här är då de Black Friday erbjudanden som jag tycker var riktigt, riktigt bra. Har du tips på några andra så skicka mig jättegärna ett meddelande på Instagram. Där heter jag då Johan Hedberg. Så kommer jag att lägga till dem antingen på Instagram. Ja, just det. Vi kanske slänger upp några stories, eller jag. Hittar några mer bra grejer? Och så kommer jag uppdatera länklistan i beskrivningen här under förstås. Och Tänk nu på. Förköp det inte. Handla inte på kredit. Handla för pengar som du redan har. Och tänk efter innan du köper. Är det här något jag behöver? Är det här rätt köp? Har jag gjort min research? I sådana fall, just go ahead. Hörrni, lycka till under Black Friday. Hoppas ni får det fantastiskt kul. Och är ni på DreamHack, kom förbi och säg hej. Jag finns i D-hallen där jag och Arla kör en monter ihop och ska göra en massa godsaker. Men ja, det blir det ju mer om under dagen förstås. Ha det så bra. Tack, hej.